Hallå där! Välkommen till Aktieanalytikern. Jag har en serie videos som handlar om, jag hade lite svårt för att bestämma vad jag skulle kalla det, men jag bestämde mig för att kalla det för aktiekunskap. Där jag i lite olika videos går igenom olika saker som har med aktier och aktiemarknaden att göra. De här videorna är inte alls på något sätt tänkta att vara någon heltäckande aktieutbildning på något sätt, utan det är lite saker kring aktier och aktiemarknaden som jag kommer att tänka på lite för stunden när jag spelar in de här videorna. Jag har ju som vanligt inget manus i mina videos och så det blir lite vad det blir helt enkelt. Men jag försöker ändå att göra någon typ av uppdelning på de här videorna, alltså i olika avsnitt, olika videos alltså, för att få någon slags uppdelning av det hela. Och jag kommer fylla på med videos i takt med att jag kommer på nya områden som kan vara lämpliga att göra, alltså säga en egen video om. Och de här videorna är inte gjorda i någon särskild ordning på något sätt, utan del 1 är inte nödvändigtvis den som man måste titta på först. Utan det går att titta på var och en, så att säga, i vilken ordning man vill. Och behöver inte titta på alla heller för den delen. Bara så att du förstår hur jag har liksom tänkt när jag ska göra de här. Alltså inte på något sätt någon heltäckande aktieutbildning på något sätt. Utan bara lite saker som jag tänker på som kanske någon kan ha nytta av att höra. Oavsett om man är nybörjare på det här eller har hållit på ett tag. Jag har ju själv hållit på med det här i 30 år men tycker ändå om att höra på den här typen av videos. För det finns alltid någonting någonstans, även om man känner igen 90% av innehållet eller kanske ännu mer än så. Så, och har hört det innan och kan det och sådär, så kan det ändå finnas någon liten detalj som kan åtminstone få mig själv att liksom fundera lite kring någonting som jag kanske inte har funderat kring innan. Så att de här videorna är inte riktade till någon särskild grupp av aktiespekulanter, alltså inte till nybörjare och inte till de som har hållit på länge, utan till alla egentligen. Ja. Det här är väldigt lång inledning på den här videon. Men det är lite så med mig. Jag blir ju lite långdragen. Del 1 är i alla fall detta. Och då tänkte jag bara för starten någonstans. Så startar jag lite från grunden. Och då tänker jag prata lite om vad är börsen för någonting egentligen? Man snackar hela tiden om det. Handla aktier på börsen. Men vad är börsen för någonting? Ja, det är inte vad det har varit, kan man säga. Från början var det en så att säga, en fysisk handelsplats helt enkelt, där man handlade med aktier rent fysiskt på plats. Och sen utvecklades det till att man handlade per telefon. Och sen gick det vidare här och på 1990-talet så började man handla då via internet och blev nästan sin egen aktiemäklare kan man ju säga. Innan internet så behövde man ju så att säga hjälp av någon att genomföra affärerna. Man var alltså tvungen att prata med någon. Alltså en mäklare, en börsmäklare för att liksom kunna köpa och sälja aktier. Men sen internet kom så har man ju då haft möjlighet att kunna sitta och trycka in sina egna köp- och säljordrar. Och börsen är inte någonting annat än så att säga en marknadsplats. Alltså där alla de här affärerna då sker. Och det finns ju en massa olika börser. Det vanligaste är att varje land har en börs så att säga. Och så är det ju i väldigt många länder. Och vi som är här i Sverige handlar ju då alltså på Stockholmsbörsen. Och sen kan man ju givetvis också handla på en del utländska börser beroende på vilka man nu har tillgång till att handla via hos sin mäklare. Eller sin bank eller vem man nu anlitar för att utföra sina aktieaffärer.
Och det är ju kanske också någonting som jag ska nämna. Ska man handla med aktier så behöver man alltså någon typ av aktiedepå eller aktiekonto. Det finns ju lite olika sätt att göra det här på. En lite gammaldags aktiedepå tror jag det fortfarande heter. Är det som många inte använder sig av längre, för skattereglerna är lite annorlunda. Där måste man nämligen deklarera alla sina aktieaffärer. Men nu finns det ju kapitalförsäkring och investeringssparkonto där man slipper deklarera alla aktieaffärer. Och gör man ganska många aktieaffärer så är det ju en klar fördel. Men även om man inte gör så många aktieaffärer kan det ändå vara en fördel att ha investeringssparkontot och kapitalförsäkring, eftersom det kan ändå vara klurigt att räkna fram sina genomsnittliga anskaffningsvärden om man har ägt aktierna i många år och kanske köpt och sålt däremellan. Alltså ökat på eller minskat innehavet successivt. Så att det är en smidig lösning. Dessutom så betalar man då ingen vinstskatt genom investeringssparkonto och kapitalförsäkring, utan man betalar istället en vad det nu heter, schablonskatt eller vad det heter, varje år, oavsett om man har gjort vinster eller förluster. Man kan ju dock inte dra av sina förluster, vilket man, jag tror i alla fall, man fortfarande kan göra i en vanlig aktiedepå. Jag är ingen expert på den där, jag tänker inte gräva in mig på det mer, just vilka olika depåer man kan använda sig av eller konton. Det är lite olika regler de emellan, men investeringssparkontot och kapitalförsäkringen har stora likheter med varandra, kan man väl ändå säga. Ja. Så börsen är alltså en handelsplats där man då handlar aktier. Men vad är då aktier för någonting? Ja, det är en del av ett företag. Så att man köper aktier, då köper man alltså en del av ett företag. Vilka företag då? Ja, det är de som har valt att lista sig på börsen. Nu pratar jag om Stockholmsbörsen, det finns lite olika listor och sådär. På Stockholmsbörsen, det är ingenting som man egentligen lägger någon större vikt vid kanske när man handlar aktier, för man kommer ju åt alla aktierna ändå. Kanske inte riktigt håller koll på vilken lista de ligger på, men ju större lista desto större bolag, skulle man lite förenklat kunna säga det. Large cap och mid cap och small cap som de heter. Sen finns det andra små, andra mindre listor där ännu mindre bolag ofta hör hemma. Men man köper alltså aktier och det är alltså en del av ett företag. Och varför är då företagen på börsen för det första? Ja, företagen är på börsen kan vara massa olika anledningar till det. En anledning är ju att helt enkelt göra lite reklam för sig själv och sätta en liten kanske kvalitetsstämpel på sitt företag. Om man är på börsen så blir det ju att man blir så att säga mer uppmärksammad. Och det kan ju ha sina fördelar såklart i kundrelationer och så. Men huvudskälet ofta till att företag går till börsen, det är för att de vill ha tillgång till kapital. Alltså om företaget av någon anledning behöver mer pengar, så kan företaget via börsen nå ut till sina aktieägare och fråga om de snällt vill ställa upp med mer pengar till företaget genom ofta kallade nyemissioner. Och skälen till det kan ju vara många. Det kan ju helt enkelt vara så illa så att företaget helt enkelt inte går särskilt bra. Det kanske går med förlust och behöver pengar för att överleva. Men att de kanske ser en positiv framtid om ett par år eller någonting. Men att de behöver mer pengar fram tills dess. Alltså för att överleva fram tills att företaget går bra igen. Det kan vara ett skäl till att skaffa pengar. Och istället för att då gå till en bank och säga att företaget är i kris, kan vi få låna pengar? Så går man istället till sina aktieägare och frågar, vill ni ställa upp med och stödja företaget så att det klarar sig framåt här? Det kan också handla om att företag kanske vill köpa ett annat företag och på det sättet då behöver pengar och inte vill låna pengar, utan hellre göra en nyemission via sina aktieägare. Alltså ber aktieägarna om mer pengar. Så att det finns lite olika anledningar till att ett företag kan finnas på börsen eller varför de väljer att göra det. Det är ju inte gratis, de får ju betala lite för att finnas där och det är lite regelverk och sånt som måste till. Så att det är inte helt problemfritt för ett företag, det är liksom inte bara liksom en räkmacka att hoppa in på börsen. Utan det krävs att säga att företaget har bra koll på sina räkenskaper helt enkelt och uppfyller de kraven som då börsen ställer. Ja,
Vad ska jag säga mer om det här då? Jag utvecklar inte det mer, för då blir de här videorna hur långt som helst. Vi går vidare till själva aktierna då, så det som ändå är liksom själva huvudskälet här, som du antagligen tänker på. En aktie då, ja. Hur många aktier finns det i ett företag? Ja, det kan finnas precis hur många som helst. Och det där är olika för olika företag. Ja, vad beror då det på? Ja, det kan bero på en massa olika saker. Till exempel det här med, som jag nämnde tidigare, nyemissioner. Att man då skapar nya aktier. Och då blir det fler och fler aktier i företaget. Spelar det någon roll hur många aktier det finns i företaget? Nej, det spelar ingen roll. Inte för sig självt spelar det ingen roll. Men däremot när man kopplar ihop antalet aktier med priset för en aktie. Då får det en betydelse. För då räknar man ju fram företagets värde på börsen. Alltså hur mycket är företaget värt på börsen? Och bara för att ta något väldigt, väldigt enkelt räkneexempel. Om företaget har 1 miljon aktier och priset per aktie på börsen är 100 kronor. Då blir alltså företagets värde de här 1 miljon aktierna gånger det här priset per aktie som är 100 då i detta exemplet. Då blir värdet på företaget 100 miljoner kronor. Det kunde lika gärna varit så att företaget hade haft 2 miljoner aktier i företaget. Då hade priset per aktie varit 50 kronor, för att 2 miljoner gånger 50 är också 100 miljoner. Det är ju alltså företagets värde delat då med antalet aktier som avgör aktiepriset. Ja, det är ju inte det som avgör aktiepriset såklart. Men om vi nu tar det här exemplet alltså med att företaget skulle vara värt 100 miljoner kronor. Så att antalet aktier spelar ingen roll. Det hade alltså lika gärna kunnat vara 100 miljoner aktier i det här företaget. Men då skulle aktiepriset bara varit 1 krona styck. Så det har liksom ingen betydelse vad aktien kostar i sig självt. Och det har ingen betydelse hur många aktier det finns i företaget. När man bara tittar på just det. Men om man kombinerar de här två sakerna, då får man alltså fram företagets värde. Och det har ju såklart en betydelse. Jag hoppas jag inte krånglade till det nu. Meningen var ju att förenkla genom att förklara på det här sättet. Men det jag har ofta hört nämligen att om man tittar på olika aktier kostar ju olika mycket. Om man kollar på en börslista till exempel så ser man att priserna varierar väldigt mycket. Och den aktien som har högst pris, det innebär inte att den aktien så att säga är dyrast. Rent aktiemässigt är den ju dyrast, men det är inte det som talar om hur mycket företaget är värderat till eller hur bra företaget är eller någonting sådant. Utan det har så att säga i sin tur bara kopplingen till hur många aktier det faktiskt finns då i själva företaget. Ja, det kanske blir en krångligare förklaring än vad jag hade tänkt mig. Men själva grejen är alltså att om en aktie kostar 1 krona, 10 kronor eller 100 kronor, det säger ingenting om hur bra företaget är. Om jag säger det på det sättet. Så att man inte luras till att tro att en aktie som kostar 1 krona är mycket större chans att den kan stiga i värde än någon aktie som kostar 100 kronor. Det stämmer alltså inte. De har precis lika stor chans att öka i värde procentuellt sett alltså. Vad ska jag prata mer om vad gäller det då? Jag har en liten stödlista med några punkter bara för att komma ihåg några saker som jag ska gå igenom. Priset per aktie är alltså olika för olika bolag, och det spelar så att säga ingen roll i sig självt, utan det som är viktigt, det är alltså vad är företagets värde, det totala företagets värde, alltså aktiepriset gånger antalet aktier i företaget, det utgör bolagets värde, och det är det man kan använda sig av för att få någon slags uppfattning kring om det här företaget är lågt eller högt värderat. Det ska jag inte gå in på vidare i den här videon, jag återkommer till det i ett annat avsnitt.
Men det är där som det kan ha en betydelse så att säga. Så att aktiepriset i sig självt, om man har bestämt sig för att köpa en aktie, så har liksom, det spelar ingen roll om aktien kostar 1 krona, 10 kronor eller 100 kronor. Utan har man bestämt sig för att investera i ett företag, då bestämmer man sig kanske för att köpa för en viss summa. Och då får man ett visst antal aktier beroende på hur aktiepriset då är. Ska man däremot värdera ett företag och sitta och så att säga, analysera det, då har ju aktiepriset en helt annan betydelse och då kanske man tänker i lite andra banor så att säga. Men om man bara rent nu från grunden pratar om att köpa en aktie, så har det liksom ingen betydelse vad priset per aktie är i det avseendet alltså. Det säger ingenting om själva företaget i sig självt om man inte tar hänsyn till andra faktorer. Priserna på aktierna varierar hela tiden under börsens öppethållande. Börsen är öppen måndag till fredag, inte på helgdagar men annars måndag till fredag. Svenska börsen är öppen 9-17.30 och priserna kan ju variera en hel del. Och priset på en aktie kan ju mycket väl variera liksom 10% på, under en och samma vecka. Kanske till och med ibland under en och samma dag. Så aktien kan man säga är mycket mer lättrörlig än vad man kanske då tänker sig att bolaget är. För att bolaget förändrar sig kanske inte särskilt mycket från en dag till en annan. Trots det kan aktiepriset då kanske från en dag till en annan ändras, antingen gå upp eller ner med så mycket som kanske 10% och ibland ännu mer än så, bara på en enda dag. Vilket då alltså ökar eller minskar företagets värde med 10%, en tiondel alltså. Och det kan ju tyckas vara märkligt att det kan hoppa och studsa på det sättet, men det är så det är. Aktier rör sig mycket mer än själva bolaget i sig gör. Det händer ju inte så mycket i bolaget normalt sett, såvida det har uppstått någonting väldigt speciellt som har hänt i bolaget. Men annars så händer det inte så mycket i bolaget från den ena dagen till den andra normalt sett. Så aktien kan liksom, det speglar inte hela tiden hur bolaget mår så att säga. Så aktiepriserna beror ju inte då alltså enbart på hur själva bolaget mår, utan aktiepriserna beror på en hel del andra faktorer också som egentligen inte då har med själva bolaget att göra. Och det kan ju tyckas vara lite konstigt, men så är det. Det kan till exempel bero på omvärldsfaktorer som vart är konjunkturen på väg, om det på något sätt har kommit någon indikation om att konjunkturen är på väg neråt. Då kan det sänka börshumöret kraftigt och för en del bolag mer än andra, och då sjunker aktiepriset. Och precis på samma sätt så kan det komma indikationer på att konjunkturen är på väg uppåt. Någon typ av statistik talar för det. Och då kan priserna på aktiepriset ändras ganska mycket från en dag till en annan. Som egentligen inte alls har med själva bolaget specifikt att göra, utan mer i omvärldsfaktorer. Och börsen bestämmer priserna. Man brukar prata om att börsen ligger liksom före sin tid. Alltså att det är hela tiden, aktiepriset är hela tiden en spekulation om framtiden. Och det gör att aktiepriserna kan hoppa och studsa en hel del beroende på en massa siffror, statistik och sådant som så att säga inte är kopplat direkt till bolaget, men som på sikt indirekt kan påverka bolaget i någon riktning då. Så det här med aktiepriserna, det är alltså någonting som rör på sig hela tiden mycket mer än bolaget i sig självt normalt sett, om man bara gör en liten enkel generalisering. Andra saker som påverkar aktiepriset förutom konjunktur, det kan vara räntesituation, allmänna ränteläge till exempel, räntan på väg upp eller på väg ner. Hur ser inflationen ut? Finns det några politiska risker till exempel? Om något parti vinner ett val någonstans, kan det påverka på något sätt de här allmänt företagens verksamhet, eller i vissa branscher då kanske framåt i tiden. Massa olika saker alltså. Krig och annat elände.
naturkatastrofer och så vidare kan också liksom påverka börserna i en viss riktning. Och då kan det antingen dra med sig alla bolag, alltså att alla aktier går upp eller ner samtidigt liksom i samma rörelse. Det är ganska vanligt att det blir på det sättet. Och då kan man ju tycka att men det här har ju inte så mycket med det här, just det här bolaget att göra. Nej, det har det ju inte, men det blir liksom ett allmänt börshumör kan man kalla det. Där de som köper och säljer aktier är olika benägna då, beroende på vilka risker som finns att köpa aktier helt enkelt. Om riskerna i omvärlden är större, om man bedömer på något sätt av någon anledning att det är på det sättet. Ja, då kan så att säga börserna sjunka, brukar man säga. Börsen sjunk, det innebär alltså att genomsnitt. Det på börsen sjunker. Det innebär inte att alla aktier sjunker, men att genomsnittet då blir ett lägre än dagen innan. Investerare kan helt enkelt låta bli att äga aktier, kanske sälja av sina aktier, tycker att det är för riskfyllt att äga aktier vid en viss typ av händelse, till exempel ett krigsutbrott någonstans. Då kanske många blir nervösa och tänker, hur ska det här påverka företagen? Så säljer de sina aktier, och genom att de säljer sina aktier så påverkar det börsen negativt neråt. Ju fler som säljer, desto mer går börsen då ner. Och till exempel skulle ett krig helt plötsligt ta slut eller någonting annat positivt i omvärlden hända. Då kan helt plötsligt de här aktieinvesterarna som har trätt ifrån börsen tidigare helt plötsligt vilja komma tillbaka. Och då kan man se en kraftig uppgång på börsen och i många aktier då alltså. Så det där kan, hur aktien rör sig, det har inte bara med själva bolaget att göra. Det är väl ungefär det jag försöker komma fram till här. Utan det har alltså med det allmänna börshumöret att göra, vilket i sin tur beror på en massa omvärldsfaktorer. Både sånt som händer i Sverige men också i andra länder runt om i världen. Det är därför det kan vara väldigt lurigt att köpa aktier på kort sikt. För det är så väldigt många faktorer som kan påverka en aktiekurs. Och det är helt enkelt omöjligt att veta på kort sikt vad som ska hända härnäst. Däremot om man är en långsiktig investerare så behöver man inte på samma sätt vara orolig för såna här situationer där börsen går lite periodvis neråt. För över lång tid, åtminstone historiskt, så har det alltid varit så att börsen har stigit. Och är man då riktigt långsiktig i sitt placerande, så att man tänker sig att man ska äga sina aktier 10, 15, 20 år eller ännu längre, då behöver man inte bry sig om kortsiktiga störningar på börsen. Det är ingenting som man behöver egentligen lägga någon vikt vid. Ett bra sätt att också komma ifrån det är ju att köpa aktier regelbundet. Det vill säga man köper både när börsen är på gott humör och när den är på sämre humör, och då får man genomsnittligt en helt okej inköpsnivå. Framförallt då, ju längre tid man sparar på, desto enklare blir det egentligen att, så att säga, låta bli att fokusera på störmoment som tillfälligt då kan störa börsen. Ja, hur går då börsen på lång sikt? Ja, om man tittar på riktigt lång sikt, alltså om man tittar på de senaste till exempel 100 åren och tittar då på ett genomsnitt, då kan man konstatera att börsen går upp med cirka 10% per år i genomsnitt. Men skillnaderna mellan olika år är väldigt, väldigt stor. Börsen kan gå upp och ner med allt mellan -50% till +50% och kanske tillfälliga år till och med ännu större svängningar än så. Och det kan som sagt bero på en väldig massa olika faktorer som påverkar detta då. Inte bara hur bolaget utvecklar sig, alltså det enskilda bolaget, utan aktiepriser påverkas av en väldig massa andra faktorer. Så man kan då sammanfatta med det allmänna börshumöret. Alltså hur riskvilliga är investerare? Ju mer riskvilliga, desto mer stiger börsen. Ju mindre riskvilliga, desto mer sjunker börsen. Väldigt förenklat alltså. Men över lång tid så har den utvecklats ungefär 10% plus per år. I genomsnitt alltså.
Och det där är en utveckling som kraftigt överstiger de flesta andra sparformer. Därför kan det ju, eller har alltid varit, så länge aktiemarknaden har funnits, så har det alltså varit en fördel att spara i aktier. Förutsatt då att man har sparat i aktier som i genomsnitt då har följt den allmänna utvecklingen på börsen. Köper man kanske bara en aktie, ja då kan man ju inte räkna med att följa börsen som genomsnitt, för då äger man ju bara en av kanske flera tusen olika aktier som finns tillgängliga. Och då tar man ju mycket större risk, och då vet man ju inte, då kan det både gå mycket bättre och mycket sämre. Men om man köper ett knippe olika aktier i olika branscher, i stora bolag som då så att säga utgör någon slags genomsnitt på börsen, då kan man förvänta sig alltså ungefär 10% sett över lång tid. Och då snackar vi alltså 10, 15, 20, 30 år eller någonting liknande. Eller ännu längre. Ju längre tid man tittar på, desto mer stabil blir den här siffran. Ja, jag ska ta upp en sak till vad gäller börsen. För man snackar också ofta, om man lyssnar på andra som snackar om aktier, så kanske man hör någon som snackar om marknaden. Vad tusan är marknaden för någonting? Ja, det beror lite på vad man menar. Det kan ju vara en marknad på det lokala torget där man säljer lite krimskrams och frukter och allt vad det kan vara för någonting. Det är ju en typ av marknad. Det är ju inte, absolut inte det som den här videon handlar om. Men om man pratar om aktiemarknaden, ja då snackar man om dig och mig och alla andra som handlar aktier som handlar aktier helt enkelt. Vi tillsammans utgör aktiemarknaden. Det är vi som agerar på aktiemarknaden. Det är vi som påverkar kurserna uppåt eller neråt beroende på om vi vill köpa eller sälja. Så det är aktiemarknaden. Sen kan man ibland höra när man pratar om aktier, men att man kanske pratar om ett enskilt bolag som finns på börsen då. Och så pratar man om bolagets marknad. Vad tusan är det då? Ja, då har det helt plötsligt inte med själva aktiemarknaden att göra, utan då har det att göra med bolagets marknad, det vill säga bolagets kunder. Alltså hur stor är den kundgruppen som bolaget kan tänka sälja sina tjänster eller produkter till? Hur stor är bolagets marknad så att säga? Hur många kan bolaget tänka sig att sälja saker eller tjänster till? Så det har ingenting med själva aktiemarknaden att göra. Så det gäller att hålla isär de här två begreppen. Beroende på vad man pratar om så kanske man bara använder ordet marknad. Men det kan ju vara lite förvirrande då. Men det betyder alltså två olika saker i det här sammanhanget. Så det beror helt enkelt på vilket sammanhang man pratar. Om man pratar om aktiemarknaden eller om man pratar om bolagets marknad. Och sen finns det massa andra marknader. De som handlar med valutor till exempel, det är valutamarknaden och hur räntorna utvecklas, det är räntemarknaden och sådär. Så att det gäller att hålla isär de där begreppen lite grann. Men om man nu stannar kvar i aktiemarknaden så kan man fokusera på de här två huvudsakliga sakerna som jag nyss nämnde. Aktiemarknaden alltså, det är vi som handlar aktier, köper och säljer aktier på marknaden. Det är aktiemarknaden det. Alltså det är hela, ja det är vi som så att säga agerar på själva aktiemarknaden. Det är vi som utgör aktiemarknaden. Men sen kan det då finnas en bolagets marknad och det är alltså, då snackar man om bolagets kunder. Hur stor är den tänkbara kundmassan som bolaget kan sälja produkter och tjänster till? Så det är de två man kan skilja mellan när man hör ordet marknad. Ja, hade jag någon mer punkt här? Ja, just det. Jag sa det här med att börsen i genomsnitt över väldigt, väldigt lång tid har gått upp med cirka 10% per år i genomsnitt då. Hur kan den göra det? Kanske någon undrar. Ekonomin utvecklas ju inte 10% uppåt varje år, alltså BNP, alltså bruttonationalprodukten, den utvecklas, stiger inte med 10% per år. Hur kan då företagens aktier stiga med 10% per år?
blir de ständigt mer och mer övervärderade, alltså väldigt dyra? Nej, så är det inte. Utan den enkla förklaringen kan man säga är att de bolagen som söker sig till börsen söker sig att notera sina aktier för handel då på börsen. Det är oftast företag som siktar på att växa. Och som siktar på att växa mer än den marknaden som jag nyss pratade om, som respektive bolag befinner sig i. Alltså att ta marknadsandelar av sina konkurrenter, leda utvecklingen, utveckla nya produkter och så vidare. Alltså företag som är väldigt drivna och vill bli större. Genom att de vill bli större och genom att de då söker sig till börsen, söker nytt kapital för att kunna bli större, för att kunna växa mer. Då är det också större sannolikhet för att de här företagen växer mer än ekonomin i allmänhet. För det finns ju väldigt många företag, de allra flesta företagen finns ju inte noterade på börsen. Och många företag har ju kanske inte alls som mål att växa, utan de kanske har nått en viss storlek och tycker att den här storleken är alldeles utmärkt för vår del. Kanske ett familjeföretag. Man kanske inte vill att företag ska växa mer, för då kanske det innebär att man måste söka sig till nya lokaler eller anställa många fler människor, eller ja, att det blir en helt annan, så att säga, situation för företag. Man tycker det är lagom att ha den här storleken på företaget. De företagen växer då kanske inte riktigt lika mycket som de som finns på börsen. Utan de som finns på börsen, det är de som har, så att säga, oftast en uttalad strategi att vilja växa och gärna mycket. Därför kan de här företagen då också, det är sannolikt att de också kommer göra det. Och därför så, och då genom, så att säga, att föra sin bransch framåt, kanske vara ledande i den branschen eller vara väldigt stora i den branschen och verka och ta marknadsandelar från sina konkurrenter. Kanske till och med köpa upp konkurrenter, alltså köpa andra företag genom då de här pengarna som de har anförskaffat genom att gå till börsen, fråga sina aktieägare om mer pengar. Det är alltså företag som vill bli större. Och då kan de också växa mer än ekonomin i genomsnitt. Det motiverar i sin tur att värdet på de här företagen växer mer än ekonomin i sin helhet. Ja, jag hoppas det blev en hyfsat klar förklaring. Jag vill stanna där, för nu ser jag att jag har pratat på i drygt en halvtimme. Har du några frågor så får du självklart kommentera, ställa dem i kommentarsfältet, så ska jag försöka svara så gott jag kan. Och sen så är det fritt fram och titta också på övriga avsnitt i den här serien. Och jag lägger dem i en spellista här på min kanal som jag väljer att kalla för just det som jag nämnde inledningsvis, aktiekunskap. Där hittar du alla de här avsnitten. Och det kan också bli så att jag kompletterar successivt med nya avsnitt. Jag håller liksom den här lilla spellistan levande på det sättet. Om jag hittar någonting speciellt som jag tycker hör hemma under den kategorin. Aktiekunskap alltså, spellistan på min kanal. Där hittar du dessa videos som handlar just om aktiekunskap. Tack nu för att jag har upptagit din tid så här länge. Och vill du? Så ses vi igen. Tack för nu.